Hallå, hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Pokémon Sword och min Nuzlocke-serie som jag kör med specialregler jag kör igen det här spelet. Och som inte vet vad det är så står det nere i informationen vad ni vill veta för regler. Det är jag spelade på kanalen Mustachic. Vi kommer just till Wilder, jag klippte förbi cutscenes. Och så sen kom vi hit och så har jag stått här och faktiskt tänkt lite grann. Jag vet ju att där borta är ett torn och där finns ett spök-Pokémon. Jag tror det kan vara bra i början att ha ett spök-Pokémon. Sen finns det där borta finns det typ Steel och Stone. Men jag har för mig att de är så jättehöglevlade så jag vågar inte riktigt gå dit. Och jag vet som inte... Jag tror vi ska chansa på att gå... Faktiskt, det ska vara coolt för jag måste fånga den första jag hittar som är i random encounter här va. Och jag hoppas ju lite grann på att det ska vara... det här var kul att vara en ghost faktiskt. Men jag blir ändå lite så här... Gud vad vi skulle behöva levela upp. Det känner vi taget. För jag vet inte vilka levla folk är. Pokémonsen är i det här området. Jag tror att det är ganska lugnt. Jag kan ju gå hit och döda massa sådana där beansen med Flowey tänker jag. För att levela upp allihopa. Men just nu så ska jag först gå in till Random Encounter. För att få en till Pokémon. Regnar det på riktigt här nu? På riktigt. Okej. Lasse du får börja striden då. Och om de är typ level... Kanske... 8-9. Då kanske jag har en chans. Jag vet inte om Lasse har någon attacken. Jag har inte ens tänkt på det. Jag tror inte. Ja, det får jag säga. Lasse, har du någon attack överhuvudtaget? Du har struggle bug, typ. Du har struggle bug. Vad härligt. Jag fick någon TM förut. Är det något jag kan använda? Swift. Okej. Flower kan läsa den. Never miss. Nej, det var inte det jag vill. Whatever. Vi chansar, för jag tänker fortfarande att det borde ju ändå, även om det regnar så borde jag ändå ha chans att träffa spök-Pokémon då. Jag är hoppfull, naiv men hoppfull. Det skulle vara riktigt, riktigt nice faktiskt, men jag är lite nervös. För det här uppe skulle vara bara spök-Pokémon, jag vet inte om det ändras av världen så mycket. Ja, här, kolla. Det är några andra där. Okej, där är. Skit. Okej. Random encounter. En Tympole. Okej, okay. Absolut. Vi kör med Tympole. Kan jag... Det är väl 13? Slår den en gång. Se hur mycket skada vi kan ta. Mudshot. Du har inte dönt med mig, Emma. Nej, bra. Right. Men det är fortfarande ett nervöst läge. Det här är inte jättebra. Strugglebug, let's go. Oh god! Det var inte starkt. Okej, Vi chansar. Level 13 kan gå bara fånga rakt av också. Så, nej. Oh no. Acid, no. Okej. Lasse, nej. Hur mycket dog jag? Vågar jag ta en? Kan jag kasta? Vi byter till mjöl. Oh my god. Det här gick inte bra. Nej. Jag kanske borde gå till absolut starten. Bara gå på något enkelt. Mudshot, okej. Okay. Hur jag bytte tror jag. Jag tog 5. Okej, okay, den kanske är bra om jag hade kvar egentligen. Men nej, whatever. Speedfell, det är lugnt. Vi kör en Premier Ball och hoppas på det bästa. Oh my god, mjöl, nej. Kan det gå? Nej, det fick så mycket hopp. Vi har en chans till då, så det känns bra. Oh my god, jag är rånervös faktiskt. Oh my god, vi har en chans på den här. Det är inte omöjligt i alla fall, men det är, vi får se. Oh my god, snälla, nej. Mjöl! Oh god, acid. Det tar 5 skada typ. Och tog mer än 5 skada. Okej, mjöl. Snälla, fånga den nu så mjöl inte dör. Mjöl, snälla. Oh no, mjöl! Mjöl, Supertonic, yes! Vi har en chans till. Mjöl, det är min sista Premier Ball, let's go. Kom igen, snälla. Snälla. Nej! Mjöl! Growl! What? Okej, absolut. Growla på du. Det är bra. Klar du ska growla. Ja. Ska vi få en vattenpokémon? Det känns ju lite otippat. Men det blir bra. Let's go. Kom igen. Nej. Growl. Fortsätt growla, det är bra. Fortsätt growla. Growla hur många gånger du vill. Jag vågar inte slå. Jag måste försöka fånga den. Jag skadar ingenting. Oh my god. Kom igen.
Oh no. Mjöl. Growl. Yes. Wow. Very lucky. Jag slagit den egentligen nu. Jag har gått ner lite mer skada. Men det är väldigt lite varje gång. Men då hade jag inte haft chans att fånga den typ. Så vi kör. Vi kör. Vi chansar på det här. Det kommer inte gå. Alltså, jag tror inte på det här. Och ändå kommer growl igen. Oh my god. Wow. Vilken gullig strid det här blev. Jag vågar inte. Jag vågar inte. Vi måste köra. Kom igen. Oh, what? På riktigt? What? Det var lite otippat, måste jag säga. Wow! Mjöl for the win! Ah, det där var ju awesome. What? Oh, so nice. En tadpole Pokémon. Ja, den hoppar omkring i rinnande vatten och lägger sig i ytan ibland. Den sjunger med jättefin high-pitched röst. Absolut. Vi ska döpa den till Toast. Toast. Det är Toast. Och Toast kommer att bli vår nya kämpe. Kommer att bli, jag tror mycket på Toast alltså. Nu måste vi bara härifrån. Vi går till det andra området igen och bara levelar upp det igen, tänker jag. Våra Pokémon nu mår inte bra. Men jag tror att om vi hittar något bra ställe med ganska låg... Han är väl 13 alltså. Det är helt plötsligt min starkaste Pokémon. Det hade så sjukt ju där. Om vi hittar någonstans där det finns mycket typ gräs. Det var ju en massa honeycomb där borta. Så om vi levelar upp på lite sådana. Då tror jag att vi kommer få... Ja, vi behöver mer levelar. Det är det som är viktigast just nu. Innan vi går in till staden. För jag vet inte om det var någon battles här inne i staden. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Det var så länge sedan jag körde startstoryn i början. Men jag tänker att det var mycket honeycomb upp i alla fall sagt. Så det blir easy target. Och jag förhoppningsvis att de inte för låga eller för höga. Eller perfekt levelar ska de vara. Gud vad mycket det var. Regnet var ju helt galet överallt där. Ja, nu är det över. Okay, men nu får jag faktiskt... För jag får ju bättre vilken jag vill. Så jag går på de här. Men jag får bara inte fånga vilken jag vill. Kombi heter de. Eller jag kan inte namnen, whatever. Okej, nu var de bättre level i alla fall, level 7. Men jag tänker många level 13 bara, den är min nu, let's go. Ah, den dog inte direkt, okej. Okay. Gust, lägg av, ingen gust. Alright, quick attack, let's go. Alright, det känns bra, jag blev lite rädd när vi ska möta en andra. Jag tänkte, nu är det över redan på andra episoden. Jag tänkte, nu är jag körd. Vilken tur. Oh my. Oj, oj, oj. Kom hit. Vi kör någonting sånt här. Jag måste upp några levelar, tänker jag. Jag tror ändå... Och nu, det var bra på en vattenhockey, måste känns det som. För den ger ändå ganska... Det är bra... Det är en stengrotta som kommer inte så långt bort, va? Så då är det bra med vatten, tänker jag. Det är ju rå nice, verkligen. Vad var det där? Ja... Jag är inte riktigt duktig på fly, absolut. Eller på att dodge attacker, det är man kanske. Undvika attacker på svenska. Right, critical hit! Yes, yes, yes. Very cool. Oj, oj, oj. Hey, level up. Blau is level 12. Awesome. Oj, oj, oj. Double kick. Ja, det kan du få lära dig, absolut. Vi tar bort... fighting, det är jättebra. Vi tar bort... hur stark är den? Varför är den ligger stark? Tackle och Quick Attack ligger stark. Det visste inte jag om. Varför då? Det känns som att Quick Attack borde vara svagare. Varför ska jag ha kvar Tackle då annars? Jag tittar inte på träffsäkerheten i och för sig. Ska vi kolla för det? Jag måste kolla lite grann snabbt på hur stark Toast är nu då. Jag har Toast för attacken. Den är vatten rakt igenom, det är snyggt. Heal status during if it's raining. Ah, okej, okay, det är bra. Den har ingen direkt vattenattack faktiskt. Men Mudshot har den i alla fall. Det är bra. Okej, okay, så jag måste kanske hitta... Jag måste levela upp den så att få en vattenattack. Det ska ge oss jättemycket. Oh nej, vi battlar den här. Kom hit. Ingen fighting. Fighting är väldigt bra mot eld. Åh, det här är det jag vill fånga. För den är, det är female. För den har en liten röd markering där. Va? Det är en cool. Nice. För den kan utvecklas. För de som inte vet om det. Sweet scent. No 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 no. No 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 no. It's not okay. Take you down I will. Jag tänker att jag levelar upp en level till med Flowey, tänker jag i alla fall. Kanske att Toast ska upp på level också. Vi får se om Lasse Mjöl, de får väl de levelar upp när de kan. Det är lite bit level upp faktiskt, men jag tänker att det är en strid jag är värdig att ta. Jag är villig att göra.
precis så. Men jag gör så här, jag klipper här så får vi, så vi slipper se det, för det blir väl, det blir grind upp en level på allihopa, det kommer att ta ett tag. Så vi klipper det vid den här, det blir awesome. Okej, så det borde bli efter den här i alla fall, som Flowey level upp i alla fall. Jag tänker att det kanske får räcka. Jag blev ledsen att ta med sig kombis. Men det är bra. Bara för att levela upp mycket, att man blir lite snabbare, för att det är, här är inget, ingen risker, säger jag. Lasse har levelat upp också, i och för sig. Jag vet inte vilken level de utvecklas som där. Men Bugs brukar vara ganska tidigt utvecklas, så det hade ju kunnat varit någonting. Var det där en Metapod? Ja, Metapod! Ja, jag tar den direkt. Jag gör det bara. Take it down! Take it down! Ember! Ja, lilla bro. Man var lite låglevlad. Ja. Gratis XP ska jag, brukar jag kalla dem där. I gamla spelen i alla fall. Free XP, let's go! Oh, Lasse och Mjöl levelade upp. Awesome. Utvecklas då? Det var trevligt. De gör det, awesome! Yeah, let's go! Wow, Lasse håller på att utvecklas. Det är sjukt! Bam, bam, bam. Yeah, epic peppic! Din Lasse blir utvecklad till en Doppler. Ah, det är bra. Very cool. Ska vi säga Doppler. Den rör sig inte så mycket, men den lever. Den gömmer sig i sitt skal. Utan mat och vatten så verkar den ha vaknat psykiska krafter. All right, så so the psychic. Det visste inte jag om. Eller det visste jag om nu när jag tänker på det, men. Reflect, all right. Fly screen, absolut. Confusion. Så nu kan vi verkligen, jag har verkligen så här en defensvägg med de här två. Det blir awesome. Tänkte jag det på. Bam, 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 bam. Gud, jag hade struggled bugs, bara tre nya attacker när du utvecklades. Det var asbra. Yeah. Wow. Dubbel trubbel. Very cool. I like it. I like it a lot. Okej, okay, jättebra. Håll borta. Så, awesome. Gud. Jag har ingen cykel heller. Den får man det igen. Det kommer inte jag ihåg. Kanske man får senare bara nästa område. I don't know. Kom faktiskt inte ihåg överhuvudtaget. Men, åh gud, här vill jag inte slåss mot någon. Vi ska bara springa dit bort nu. Så jag sprang det här hållet för. Nej, låt mig fred. Låt mig fred. Bra. Jag tror jag faktiskt byter fram. Vi byter fram Toast. Bara för att ha någon som tål lite. Tål lite vatten va, ifall någonting händer. Jag gillar att Lasse och Mjöl också bara, fick de mycket mer HP också? Eller vad stod det där? Inte jättemycket mer kanske, men de båda två har ju ganska mycket liv nu, så. De har fått upp, de fick några smällar förut när vi fångade Toast. Så. Good team! Very good team! Känns bra faktiskt. I like it a lot. Men det var lite otippat. Jag hade hoppats verkligen på att få någon sorts Ghost Pokémon, för att det kändes som att det tycker kunna styrka oss ganska mycket, men samtidigt så pratar jag om att ha en psychic, så nu har vi ju psychic. Kanske inte de starkaste psychic, men vi har psychic. But no. Wild area. Okej, okay, det finns den där med watts. Okej, okay. Ja, men det är sån där, ja, absolut. Jag tänkte först, varför spår jag en sån lapp nu? Så var just det är en grej. Man vet ju inte om man inte har spelat förut. Yeah, let's go, very big town. Huvudstaden. Helt sjukt. Måste jag battle någon nu? Nej. Jag ska behöva heala i alla fall, annars känns det inte fair. Jag är rädd deluxe. Åh, där finns en heal, bra. Oh. Motostock, let's go! Bam, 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 bam. Very nice. Very, very, very nice. All right, let's go. Jag är nervös, men vi löser det. Ja, vi vill bara inte att vi ska fainta. Hej, här borta! Ah, hej Sonja. What's up, Sonja? Måste jag prata? Ja, okej. Vad bra du är med en wild area. Ja, du kommer verkligen bli en bra Pokémon-tränare, ska se. Men du kanske bara gå och heala dig här i Pokécentret. Absolut. I was going to. Det var mitt enda mål. Jag bara, in i stan, heala. Ja, det finns en Rotom här också. Kolla. Ja, det finns en informationsservice för tränare. Det är bra för ditt liekort också. Så kan du använda och göra ett liekort. Absolut. Wow, Leons liekort. Very cool.
Ja, det kan göra D-card, tack. Bra. Ja, oh, bra. Du kan hjälpa den hela den Pokémon först du gör. Absolut. I will do it. Det är väldigt epic. Vi kan göra det. Jag känner att de verkar kämpa på bra nu och otroligt många utvecklas till med två stycken. Det är inte fyra skam. Två Dottlers for the win. Dottelteam. Yes. All my four Pokémons. Ingen skam i det här inte. By the way, du kan se rare Pokémon i... Vänta. You're able to see a rare Pokémon at Wagehurst Station now. Ja, är det för att det är expansion pass kanske? Hur räknas den då? Man kan fånga den. I don't know. Men vi gör det inte nu i alla fall. Åh, vilken bra tränare som kom igen i det området. Gud vad häftigt. Kommer du ihåg vad ditt mål var i Mostock var? Nej, jag har gym challenge. Jajamän, det öppnar ceremina borta. Nej. Right. Very peppig. Känns bra. Jag struntar alla affärer. Jag bara, no. Main story, let's go. Tror inte att jag ska battle. Tror jag bara är så här main story-grejs faktiskt. Så vi ska bara gå dit och registrera oss och få med ceremonin liksom. Men, det blir bra. Glöm inte bara att registrera dig. Gå in i butiken om du vill. Absolut, but I don't want it. Don't care. Let's go. Jag tror ändå på vårt team nu när vi har en liten när vi har Toast också faktiskt. Det kan bli bra i längden. Inte kanske just nu, men det kan bli bra i längden. Det tror på oss. Roar! Det är Leon, nej. Åh, det var Leon och Draken. All right. Tjena! Ja, jag trodde jag skulle komma till stadion utan din hjälp, partner. Det är så svår och stor stad att hitta. Absolut. Hålla med Leon. Ja, du kommer bli riktigt tränare alltså. Här, ge det här till din partner att hålla i. Det är Charcoal, okej. Boost the power of fire type moves. All right. Absolut, det var faktiskt ganska bra grej. Tack Leon. Ha inte, hur ska jag lägga in det där direkt? Jag tror jag gör det direkt. Vad tar vi dem? Där. Charcoal. Flower. Bra Flower. Nu hettas det till. Oh Jesus. Gud, man ser läckna flyga av den där alltså. Tjena hopp. Är det bra? Ja, du kom också hit. Motorstock Stadium. Så cool. Jag är råtaggad alltså. Din mamma, min mamma, alla är taggade. Absolut. Jag håller med. Nu ska de få lära känna våra namn, Danny. Absolut. Let's go. Jag är laddad. Inga bekymmer. Oj. Jag kan fortfarande säga, jag kan fortfarande förstå att vi lyckas fånga en vattenpokémon med vårt team. Very lucky. Åh, oh, titta här omkring. Det är fullt med massa gym challengers. Åh, oh, vi signar upp. Absolut. Nej, det där bid. Det var då tusan. Vad tusan är bid här? Bid. Det ser sur ut. Helt galet. Ah. Du är varmt med den där jackan, Bid. Åh, nej, vilken dryging. Hej, vill du registrera dig? Gör det här. Vi ser en endorsement också. Absolut, vi är endorsed av våran champion. Va? Våran champion? Det är helt sjukt. Båda två. Ja, det var då... Leon tror verkligen på er. Det är ju galet. Ja, jag är Leons brorsa faktiskt. Jag kommer bli nästa champion. Okej, ge mig en sekund bara. Nu registrerar jag det. Nu kan jag välja ett nummer till en form. Absolut. Vilket nummer? Jag vill ha... Jag visste inte att jag tänkte inte på det här Pokémon-nummer här. Så jag ska ta vilket... Jag ska ta Rockruff. Vad har han för nummer? Ah, det är 744 som är dens nummer. Rockruff! Ah, 744. Vad häftigt. Absolut. Kan du gå in här och registrera dig imorgon. Gå in och sova och så kan du köra imorgon. Absolut. Vi gör det, man. Easy peasy, let's go. Blir det battle också? Men där är Marnie! Ah, jag är så less på det här stället. Alltså, jag gillar minst av stället. Absolut, Marnie. You do you, boo. You do you, boo. Känns bra. Vi springer förbi. Sen efter det där. Ja, hej. Du utmanar Danny. Bud drop in här borta. Okej. Absolut. Känns bra. Jag tänker att den här episoden tänker jag göra klart den här storybiten. Så att vi har klart det här. Så nästa avsnitt kan vi definitivt bara köra på. Ut och äventyra. Bara få mycket Pokémon som helst. Så det kommer att bli bananas. Det kommer att bli så nice. Jag är fortfarande lite chockad att vi vann den här, att vi fick in en Pokémon i vår crew. Det var lite otippat måste jag säga, men det blir nice. Det kommer bli bra.
Ja, så länge vi inte fängde. Jag var jättesnabb att gud ska jag redan förlora någon. Det är så sjukt tur. Hej, ni har båda fått bli registrerade här. Ja, det har vi absolut. Ja, det, då. Det blir bra. Ah, kolla här. Vilken hjälte. Vi kollar på statyn här. Ja, svärd och sköld. Wow, epic peppic. Det här är hjälten som räddade... korta versionen, tack. Ja, tack. Ja, jag är med. The Ever. Sword Shield, very cool. Very epic peppic. I like it. Very cool. Jag bara tycker att vi alltså börjar säga. Vi kan battle vidare och göra vår grej, tänker jag. Så det är vanligtvis på grejen som inte... Oh god. Oh god. Hej, hej. Okej. Vill du... Nu battlar jag, eller? Oh, jag battlar dem. Okej. Okay. Oj. Oh, snap. Okej. Okay. Oh, okej. Okay. Oh no. Hej. Vad gör du, kompis? Du är i vägen. Du skulle få battla om du är i vägen så här mycket. Kommer jag battla dig? Då är det bara, vi gör ett ljud, oh no. Jag kommer inte ihåg vilka de har ju såhär dark, va? Zigzagoon! Oj, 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 oj. Just det. Oh god. Har den? Det är 9. Acid, let's go. Toast, gör din grej! Yeah. Lick! Na, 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 na. Na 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 na. Can't do nothing, man. Acid, let's go! Flup, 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 flup! Yeah. Lick igen. Nej, lägg av så här. Ingen paradise. Ah. Bu. Det blev precis det jag tänkte. Man ska aldrig säga det, då blir man cursed. Tackla mig också, lägg av med det där. Aj, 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 aj! Acid, let's go. Flup! Flup, flup. Yes! Easy peasy. Got him. Jajamän, jag med XP. Team Yellgrunt, alltså. Åh, oh, nej, jag ser patetisk ut nu. Oh, absolut, absolut. Du gjorde en bra fight den här sidan. Åh, oh, lägg av. Team Yell, ge mig revansch. Oh god. Okej, okay, hörru, vi kör, absolut. Här mitt i hotellobbyn, alltså. Åh, oh, nej. Jag är paralyzed, det är ju inget bra. Du har Nikit, ja, precis. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Very peppig. All right. Jag tror på... Ska vi göra en supersonic? Quick attack. Au. Stopp! Per! Kom igen. Orka. Nej, stopp, lägg. Ingen krit nu bara. Jag kan ta 3 skador om inte krit känns bra. Okej, okay, den här är... Kan vi ta... Vad händer om... Ja, mudshot kanske. Ground. Men. I och för sig, ground väl bra. Vänta nu. Ja, ah, så ser själv bra. Okej. Okay. Mud, let's go. Ja, ah, han var strong. Sänker den accuracy också, va? Nej, speed, okej. Okay. Ah. Var det annorlunda förut eller jag som inbillade mig bara? Förmodligen kanske det var jag som inbillade mig bara. Förmodligen. Au! Au! Lägg av! Oh god. Yes. Speed, speed du. Vi kan ha högst accuracy, den, acid. Let's go, acid. Hej, jag var snabbare än den nu, jag måste göra paralyze. Den känns bra. Yeah, game set and match. Till Toast av alla Pokémon. Yeah, Toast blir min starkaste Pokémon. Vad bra. Tacka Toast. Team Toast är jag. Åh, oh, nej, jag skulle verkligen inte jobba så hårt. Eller jag gjorde det, attans. Yeah. Åh, oh, nej, det var swanky. Det var inget bra alls. Åh, oh, Jesus, vad händer, Danny? Vad händer, va? Du bätar folk. Kan du heala upp dem, faktiskt, tänker jag. Åh, oh, vi är faktiskt nästa champions, kan jag säga. Så vi är redo för alla trubbel. Åh, oh, god, det är dubbelt också. Åh, oh, nej, jag kommer vinna den här gången. Vi är 2 stycken, ni är också 2, så absolut. Absolut, let's go. Undrar om Supersonic mot båda, det tror jag inte. Det är fortfarande bara en singulär. Jag är osäker. Wooloo, oh my god. Jag också vill ha en Wooloo faktiskt, den är trevlig. Gör den jävla båda. Nej, det gör den inte, då är den ovärd. Vi gör en mudshot. Special, ja, vi kör Nikit, ta bort Nikit. Let's go. Det tar inte så mycket skada.
Wow. Very cute. Okej, Wulu, följ mitt initiativ nu. Gå på, Nicky. Let's go. Let's go. Do your thing. Do your thing. Do what you wanna do. Snarl. Whoa! Det var inte så bra mot mig, men critical på Wulu. Okej. Den visste jag inte svar att den var dubbel. Det var kanske bra att veta, ja. Vi kör vidare på den ändå. Quick attack, no, no, no. På mig? Aj. Det är lugnt. One shot, let's go. Oh. Det var critical. Alltså, jag tänkte, gud vad skönt att det var critical, men det var det. Tack, gå på Nikit. Oh my god. Hopp! Why? Aj! Det var bara critical third. Det var inte så farligt, jag trodde det var faktiskt. Okej, vi kör på en acid på... Det var båda! Okej. Okay. Bra att jag kollade det först. Okej, okay, absolut. Jag hade ingen aning om. Det var faktiskt ganska bra. Jag kollade den andra, men jag hade inte kunnat gissa faktiskt ens. Epic, peppic, very cool. Alright, snarl. Oh, okej, okay, bra. Jag tänkte, i några sekunder tänkte jag bara, gud vad händer ifall Wulu faintas? Bara just det, hoppar jag inte någonstans. Okej. Så kan det gå. Det mot båda två. Det var faktiskt ganska bra attack där plötsligt. Det var ju svagare. Men jag gillade båda två. Det var ganska trevligt. Very nice. Det är bra att tänka på. Åh, kom igen Flowey. Du lever nästan upp här. Nära. Åh nej, jag vet inte vad jag sa riktigt. Inte jag heller. Oh no. Hur ska det gå? Åh nej, vi såg inte den där förlusten på långa vägar alltså. Vad håller ni på med egentligen? Marnie! Det här är ingenting, vi håller bara på... förlåt, vi är bara intresserade av andra gym-challenges. Så vi vill bara... Vi kunde inte hålla tillbaka. Okej. Okay. Förlåt om dem, de är riktigt dyga. De är som kallar sig för mina fans, men... de är jobbiga. Okej. Okay. Det är jobbigt, jag håller med. Kom igen nu hörni, gå hem bara. Det är bra det. De vill bara supporta mig och det är väl fint i och för sig, men de är lite jobbiga. Förlåt om de är dryg mot er också. Är du också en gym-challenger? Team Gell alltså, häftigt att du tar värsta fanklubben. Absolut, I believe so. Okej, okay, cool. Tack. Hej, är du Pokémon-tränare? Ja, vi har rum till dig. Sov gott. Tack så mycket. Very. Bow, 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 bow. Very nice. Very cool. Nästa morgon. Alright. Åh, god morgon. Nu börjar min legend på riktigt. Gå till Monster Oak Stadium. Absolut, let's go. Det är bra det. Hej då, Marnie. Jag bara, don't care. Är du redo? Gym challenger, absolut. Kanske tredje stadion. Ja, vi kör. Jag följer med. Ja, här är ingången. Nej, det är bra att de bara eskorterar nu, att det är typ 5 meter. Eskortera mig dit. Tack. Yeah, hello. Gym challenge, ja, det är bra. Nu ska du ha en uniform här också, för det är officiellt eventet. Måste byta om till den. Okej, okay. Very cool. De vita de här vi har, va? 744, eller vad var det? Ja, 744! 744! Tagga 744! Yeah! That's cool. That is very cool. Häftigt! Nu ser det bra ut. 744 alltså, det är ett bra nummer. Ja, jag håller med. Rock. Yeah. Very cool. Den hade jag också velat ha. Jag vet inte vad man kan fånga dem, men vi får väl se om det är en rare encounter i det området när den kommer dit. Det hade varit nice! Men undrar det finns ett sword i och för sig. Det kanske Jonas borde göra. Damer och herrar! Jag är Rose, chairman för Pokémon-ligan! Alla som har kommit hit idag är väldigt taggade! Det är jag med! Wow, Rose. No. Det är min ära att säga att nu äntligen är nästa gym-challenge på gång! Ja, gym-challenge! Det finns 8 gymledare.
Han måste besegra allihopa på 8 gym badges och visa att de är en riktig tränare. Yeah. Nice. Very. Very. Yeah, så bra. Jag vill bjuda in gymledarna att visa sig själv. Hurra. Yeah. Very nice. I like it a lot. I like it a lot. Yeah. Oh my. All right. Här har vi farmaren Milo. Oh, wow. Just det, får vi se de andra. Nessa, vattentränare. Det är några som är annorlunda. Två som är annorlunda tror jag efter Sword. Och så är det Kabu. Om vi ser den fler. Ser de andra också, eller? Eller? Jo. Oj. Karate Prodigy. Fighter Bea. Oj, den var ny. All right, cool. Opal är med. All right. Och så kommer den till som var ny, eller? Ja, kolla. Oj, Rock Type Gordy. What? Vad kul. Tamer of Dragons, gymledaren Rihan. Åh, vi missade en som inte är här tyvärr. Men det är okej ändå. Absolut, undrar vem då. Vad kul med de här två som jag alla sett förut. Var det fighting och det var rock har vi väldigt bra just nu. Vi har en. Och så bara en vattentakt till honom. Men Toast måste levela upp. Det är våran vattenmain. Det blir bra. Oh my. Oj, vad spännande. Gå upp på sån där stora arena. Han har gjort några gånger när det är massa folk. Oj. Vad läskigt med så mycket folk. Man bara, oh snap. Hej. Wow. Värsta grejen. Så nice. Epic, det är. Det blir kul med den där ledaren. Det är allihop faktiskt. Det blir rå nice verkligen. Åh, stå där i stadion. Det var ju rå coolt verkligen. Jag har inga ord för det, men coolt typ. Oh. Ja, ni kom hit igen, Hopp. Du också, Danny. Ja, två tränare som champion har endorsat han själv. Ja, visst, vad häftigt att träffa er. Jag är Rose, of course. Åh, har ni redan fått en Dynamax-band? Vad häftigt. Med Wishing Stars också. Wow, det här kommer bli väldigt spännande det här året, kan jag säga. Jag ser fram emot det som en galning. Absolut, very cool. Very peppig. Sherman ser verkligen glad ut, måste jag säga. Jajamän, lyssna noga ni båda två. Jag bara startar er resa som tränare. Om ni vill vinna så måste ni träna er själva och era Pokémon. Absolut. Vi gör det, Danny. Let's go. Vi kör. Truffield, route 3. Jag kan få en ny Pokémon också. Awesome. Så nice. Ja, för nu är det 3 gym man går hit upp här. Och sen blir det där uppe också, ja. Ja, det här kommer bli awesome. Jag ska gå dit bort. Finns det ett sparställe här borta? Jag tror det. Det kan vara vi spar där i så fall, tänker jag. Challenger Danny. Vi har en gåva till dig från Sherman Rose. Är det sant? Åh, vad fint. Alltså, vilken fin han är. Flyg en taxi. Nu kan jag använda Fly. Vart vem vill. Där du har varit förut. All right. Så, tryck X. Och sen Town Map. Vart du vill. Ja, det var inte riktigt bra. Det var riktigt, riktigt bra. Lycka till, gymkärer! Hej på er! Woohoo! Så cool! Ah, very nice. Very peppy. Lite nervös för att jag ska återigen förlora någon. Eller jag har inte gjort det än, men jag är rädd för att vi ska förlora någon. Återigen rädd för att jag ska förlora någon. Den rädslan gör mig rädd, okej? Okay? Oh my god. Jag killar upp här. Inte för att jag behöver det, men jag tänker att lika bra göra det. Men om man kan... Om man nu registrerar liksom det här stället som ett ställe vi kan... Hila, alltså nu kan jag flyga hit, men måste man gå in och hila upp kanske, för det finns en till på andra sidan stan. Det tar vi när vi går tillbaka, tänker jag. Åh, rare, ja just det, de snackar om en rare Pokémon på Wayfarer Station. Jag förstår. Den räknas, jag tror inte den räknas med egentligen, men det är ju som en gift, det är inte en gift Pokémon heller. Jag vet inte hur, jag har inte bestämt hur jag ska göra, jag kanske ska fånga den och så har den som en extra. Det är som gift, som jag sa, gift Pokémons, jag har ingen regel om gift Pokémons i spelet. I min nasslock, jag tror att vanligtvis brukar man ha dem att det är okej. Men jag tänker kanske att jag gör det i så fall som att jag har det som extra, inte som mitt main crew. Jag vet inte, vi får se. Vi löser det i alla fall. Tack så mycket för den här episoden. Hoppas att det var en bra episod. Om ni vill se fler episoder, skriv den ner i kommentarerna. Och glöm inte att likea den här videon, så då blir jag taggad. Då känner jag att det här kommer jag köra mer på. Om ni likar mycket, då kommer jag köra hårdare. Det blir bra.
Vi gör bra grejer i alla fall. Tack så mycket för att ni tittat. Nästa gång, det är Sando. Hej då!